Și femnul tău fer evantare de mate tu, mate tu B, mate tu B, C också. Om ni är familjär med olyckan i Tjernobyl i Sovjetunionen, det handlar om den här. Vid kärnkraftsolyckan i Tjernobyl i Sovjetunionen 1986 förorenades stora områden av radioaktivt cesium. En cesiummängd på 100 milligram avtar enligt den exponentiella modellen. Avtar betyder mindre och mindre. Y är lika med 100 multiplicerat med 0,977 upphöjt till x, där y milligram är mängden efter x år. Så gammalt värde, och det här är nytt värde. Beräkna mängden cesium efter 5 år då, 20 år och 100 år. Det kan vi väl göra. Så kan vi börja med att ha det här. Så y är lika med 100 multiplicerat med 0,977 upphöjt till 5. Och då får vi, min räknare säger så här, 100 multiplicerat med 0,977 upphöjt till 5 är lika med 89, ungefär 89 gram, milligram. Ungefär efter 5 år, det är bara 89, ungefär 89 milligram. B, y är lika med 100 gram, milligram, förlåt, multiplicerat med 0,977 efter 20 år. Så har vi ungefär 89. 100 multiplicerar med 0,977 upphöjt till 20 den här gången. Så har vi 63, ungefär 63 milligram. 63 milligram. Ungefär 63 milligram. Och se. Skriva C. Y är lika med 100 multiplicerat med 0,977 upphöjt till 100. Så har jag 100 multiplicerat med 0,977 upphöjt till 100. Så har jag 9, ungefär 10 då. Ungefär 10 milligram. Ska vi titta grafiskt då, om det är sant. Så har vi exit. Jag har förberett det här redan, så det är mycket lättare att se. 100 gånger, den har jag skrivit redan. Så här är det, är en graf nu då. Jag vill veta om det är x, så har vi gissel. Jag skulle räkna F6 då, och sen jag skulle räkna i, så yka, så jag måste säga x5, ser ni att det är ungefär 89. Och den andra gissel igen, gissel, nej, jag tror gissel, och sen fortfarande yka, så jag har 20, så har jag 63, ungefär 63, jag tror det var den som jag fick, ja just det. Och sen den andra, gissel, och sen behöver vi värde på x, alltså y kalk, det är 100 då, vi pratar om, där är den, ungefär 10, där. Så det är exakt samma som vi har.